Hejsan och välkommen tillbaka till Shovel Knight. Förra gången så har vi kört lite, typ nästan alla banor som finns kvar. Och nu är vi typ i finalen med Taffy Entrance och sen själva slottet sen. Så då kör vi då. Försiktigt, allt kan vara, det kan vara som helst här. Okej. Jag tryck ner. Så. Skynda på. Hjälp. Skräp! Nu gör vi en ny försök. Och jag hatar de dumma fiskarna. In a map. Samma musik om och om igen. Samma musik om och om igen. Nej. What the crap? Ha. Okay. Scrap. Okej. Va? Vi går tillbaka. Jag tycker det är bra om vi uppgraderar. Ska jag göra stugor dit hit? Ja, just det. Whoops. Sure. Nej, you know what? Jag bryr mig inte. Jaha. Det var väl inget mer, va? Jag tar som ett nej. Jag köpt allting. Och rustningarna, det kommer inte jättemycket. Så you know. Okej. Jag använder det inte nu. Ny försök. Thank you.
Nej. Attans. Why I hate rats. Oh, nice. Crap. Oh, hey. Nay. Jump. Nej, möp. Möp. Ah! Och gött mig! Gött mig, ja! Au! Tycker ni möp? Jet. Crap! Vad gör jag? Så. Jag har en grej jag kunde ha använt för länge sen. Jag fattar inte varför jag inte gjorde det. Och go! Hopp! Okej, okay. Jag tycker använda den här skruv. Vad gör jag? Kom hit, fucks möp! Möp! Där får ni era muppar. Och hjälp. Nej. Men jag trycker ner. Faktiskt hoppa. Jag nått upp. Så. Jag trycker ner. Men gud. Kom ner hit! Åh, men gud! Kom igen! Nej! Men... Sådana checkpoints. Mr. Nej. Screw you.
Screw you. I'm so scared, I don't want to die. Yeah. That's right. Thank you. Oh, yeah, mate. Nick. Oh, det är en diamant. Tror du jag vill inte ha det? Okej, okay, hon är den här. Okej, okay, gud. Nej. Wow, jag är dålig. Men vad gör jag? Så. Hopp. Jag skulle vara snabbare. Jag skulle ha varit snabbare. I'm a stupid idiot. Jab me. Come in, hey. What the crap? Oh. Så. Jösses. Jaha. Men du ska göra det. Oh, jab. I'm stupid. I'm so stupid. Jag skulle faktiskt vara försiktig där. Nej.
Seriöst! Det här kommer inte, jag kommer inte komma till finalen i den här videon. Det är absolut. Nej, vad gör jag? I hate myself again! Kan inte jag vara klarad av det här? Jag förstår inte vad det är som är problemet. Jag kommer ta alla mina pengar. Det är så det kommer bli hända. Så. Jösses. Yes! Jag vill inte fighta dig! Och såklart det hände, det funkar inte! Kul! I hate you. Yes, a checkpoint. Screw you. The hit. Nope. Kom igen! Nej! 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 Ah, han inte den. Kul. Ingenting här? Nej, okej. Waiting for you, come here. And now! Aha! Kul, jag har ingen en magi kvar.
Where do we have it? Yep. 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 Eh. Chicken. Crap. Jag skulle inte varit så där. Vi går. Hugi. Möp. Där ja. Jag vet inte så att det kan gå. Det är möp. What am I? How? How?
Förlåt om jag är tyst, men jag koncentrerar mig för jag vill inte dö en till. You know what, screw this, no. Oh, yep, yep. Why? Get it! Can you about die? I hate you guys so much. Okay. Så ja. Så ja. Nu tar vi den dumma checkpointen. Kom tillbaka snälla. Så ja. Jet! Jet! Möppar! Nej. Möt. Okay, screw you too. Oh, I'm nearly at the time. Come here and die.
Så. Hur tar man dit då? Ja. Oh. Oh my guess, är riktiga. Att han är liksom Black Knight igen. Shaman Knight, stop your meddling and turn back now. This is your last chance. I will reach your Black Knight even if I have to go through you. Black Knight, are you guarding my tower? Have you finally decided to join us? You may need and pledge your loyalty now. For the last time, I answer to no one. Very well, here's a tiny taste of the power you spurned. Shaman Knight. Black Knight, minion. I want you to stay away. Ow! Oh shit! Screw you too! Come here! Ah yeah! Oh what? Merp, come here! It's not that. Crap. Yep, mate. Ow. Mup. Crap. Och det här är svår. Jag har ju något att dricka. Dricka. Ah, ja. Thank you.
crap. Möp mitt. Au. And you're dead. This has gone far enough. Whatever you've been trying to do, you can't reach her. You may be right. She may already be lost. But I can't let go of hope. By now, surely you see how I'm trying to save her. I do. Do you know a way to bring her back? I haven't tried anything beyond words. Her magic is so powerful. I didn't have the courage. Go, just don't hurt her, or you have to answer to me. Ska lämna lite music sheet. Yes, you see here you found the end of days. You know the day and do that is feeling mad more fun in our freedom. La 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 la. Jag fattar inte, vad är det? Jag vet inte hur man dricker det. Jag får snart kolla upp hur man, igen hur man fixar till det. Ja, sista banan är. Men det tar vi till nästa video som idag kommer vara finalen då. Av Shadow Knight Story. Ja. Syns då.